we are in the Pentecostal church in Norrköping, actually, and we are going out and take a couple of brothers out here for a kickstart, disciple training to heal the sick. It's going to be amazing today, and we just expect God to really equip the saints here in Norrköping. So, you're excited, Samuel? Oh, yeah, really excited. Yeah. Adrian? Yes, same here. Wonderful. My brother over there? Absolutely. Yeah. Are you nervous? Yes, a little. Yeah, that's a good sign. Okay, and there we have Dirk Aim and Ville and Seth. So, to be continued. Vi är här i Norrköping och du säger att du har ont i huvudet. Ja. Ja, nu ska jag bara be en dörr. Du känner smärtan just nu? Ja. Tack för det. Om du hade smärtan att gå just nu bara. Smärtan går, smärtan går just nu. Så, smärtan. Nej. Inte bort? Ja. Det är fantastiskt då. Får jag be för din fot också? Ja. Ska vi se. Vilken fot är det? Höger. Ja, du känner av just nu? Ja. Tack för fullständig läkedom. Smärta bara gå nu. Du faller smärta och släppa tåget just nu bara. Speciellt va? Ja, verkligen. Lite märkligt. Oj. Ja. Hur är det? Känns bra? Det är skönt att sippa. Kul. Vad heter du? Denix. Denix? Ja. Denix. Det räcker av Denix och tills jag fått ett nära guden och blev så här och blev botade. Fantastiskt. Du är här i Norrköping. Yes. Och du har ont någonstans. Ja, jag har ömt knä. Ja. Det är ett korsband som gick av för några år sedan. Exakt. Precis. Så Samuel, han ska bara lägga handen på dig kort. Så ska du få... Yes. Så bara rör och känn efter lite grann. Bara böj lite grann och bara rör. Det känns fan inte så. Är det bättre? Ja. Det är helt bra. Ibland får man bara be två gånger någonting. Alltså. Nej, jag känner ingenting. Det känns bra? Ja. Du blir lite förvånad här va? Ja. Jag ser din kompis, han fattar dig. Visst är det coolt? Ja, det är helt sjukt. Ja. Det var som typ såhär elektricitet. Ja, precis. Jag vill inte säga det till dig för du är som att lägga orden i munnen. Antingen kommer som elektricitet eller också kommer som värme. Ja. Och nu sa du själv elektricitet. Och det är liksom gud. Visst är det häftigt? Ja, det är inte jag som har någonting speciellt. Nej. Det är power från himlen. Jesus som har rört dig. Mäktigt. Vad bra, nu slipper du där. Norrköping. Hej. Ja, och du har ont i axlar och ryggen. Ja, på höger sida. Adrian, bara lägg handen på det och så bara befall smärtan och bara... Och så bara rör lite grann och känn efter. Ja, det funkar. Det funkar va? Ja. Du har ont i ljumskan. Du kommer märka här. Du behöver inte lägga handen på... För så bara lägg med magen någonting bara. Så att inte... Det är ju ja. Så bara i kort bön bara och så bara befall smärtan att gå. Så bara rör och känn efter. Ja. 100. Ja. Det känns bra va? Ja. Vi är ju kristna. Vi ber ju Jesu namn alltså, så att det är inte vi som botar. Så vi tror ju på vad det står i Bibeln och därför vi gör det. Ja. Och ni ser ju själva att det här funkar. Ja. Precis. Ja, det känns bra. Vi stör i arbetet här nu då, men så vi... Gud välsigne er och lycka till med arbetet här. Vi är här i Norrköping nu, jag och Adrian. Och så jag frågade om du hade smärta någonstans. Ja. Och du har ont i? Rygg och nacke. Ja. Så Adrian, bara be för ryggen, nacken då och bara befall smärtan. Och... Tack så mycket. Och så bara känna efter igen. Det här är läskigt, men Det känns bättre, eller hur? Det känns bättre. Ja, jag vet. Ryggen. Skala 1-10. Du är fullständigt. Nacken är bra. Nacken är bra. Ja, jag vet axlarna. Ja, precis. Adrian, bara lägg händerna på axlarna. Tack för det. Och så bara befall smärtan och släppa taget nu. Jag befaller smärtan. Släpp taget nu. Amen. Så, och så bara rör axlarna också. Jag ser på dig att du är väldigt förvånad här. Visst är det? Okej. Okay. Mäktigt, va? Ja. Ja. Väldigt mäktigt. Ja, och så bara ta handen på ryggen också. Yes, och så bara befalla allting att bara försvinna. Och så bara böj lite grann framåt. Och så bara känna efter. Det är helt sjukt. Ja, det är sant. Det är helt sant alltså. Ja. Vi tror på Jesus. Så det är vi kristna, så vi ber ju Jesu namn. Det är det som är...
Visst var det häftigt? Jättehäftigt. Ja, jag såg på att du såg väldigt skeptisk ut innan. Jättehäftigt. Ja, men det... Läser du bilen? Nej, jag har läst. Ja, jag har läst, men jag är inte... Nej. Jag stänger av. Ska vi be för din syster också? Ja. Ja, jag stänger av här. Har du ont i ryggen? Ja. Ja, okej. Okay. Men du... Vill du be bara? Bara lägg handen på där på ryggen och så befall smärtan att bara gå. Så bara känna efter igen. Du släppte det där, va? Ja. Visst är det häftigt? Ja. Det är svart. Ja. Ja. Nej, men det... Vem gjorde det då? Du. Jag la min hand på mig, jag bad i Jesu namn. Ja. Jesus kommer och rörde vid dig. Så bara befall den och bara släppa. Bättre. Det är bättre. Det är helt borta. Är det helt borta? Ja. Ja. Visst är det häftigt? Ja. Det är Jesus som har rört dig. Jag kan inte göra någonting. Ja. Det är Gud som har rört dig. Jag tror på tack så mycket. Ja. Ja. Varsågod. Gud välsigne er. Hej då. Hej. Hur ryggen säger du? Ja. Har du haft det länge? Ja, från och till i många år. Okej. Okay. Ja. Idag så kommer du märka skillnad. Så om vi bara ber en kort bön. Lägg handen på så bara befall smärtan och bara gå. Och så börjar jag röra lite grann igen, känner efter. Ja. Känns det bra? Ja. Ja. Men du är kristen, så du vet att det här är Jesus som... Ja. Ja. Du är helt ärlig mot oss här nu. Ja. Ja. Fantastiskt. Jag träffade dig här i Norrköping och du ser att du har ont någonstans. Ja, jag har ont i gommen. Ja. Vi ska be för dig nu då, så ska vi se. Samuel, bara lägg handen på kinden där och så bara befall smärtan. Befall smärtan i går. Och så bara rör och känna efter den. Ja, det funkar. Ja. Det var läskigt. Vad kändes det som? Alltså, vad ska man känna som... Nej, men som ett, alltså, vad ska man säga? Alltså, ett ljus inom sig kan man säga att det åt igenom. Liksom, att det försvann på typ en sekund. Wow, okej. Okay. Ja. Visst var det häftigt? Ja, det var häftigt. Ja, riktigt. Får vi be för ditt öra också? Ska vi se. Ja. Lägg handen på det och bara befall smärtan att gå. Smärtan går. Så bara känna efter lite grann. Nej, jag är nej, jag läser. Ja, det är bara dona bort, va? Ja. Precis. Ja, men det är, vi är kristna, vi tror på Jesus. Det är inte vi som gör det här, utan vi har ju sån power. Alltså, utan det här är Gud alltså, som han vill bara visa att han älskar er. Visst är det häftigt? Ja. Tumme upp, för de är engelska. Ja, jag stänger av. Så, då ont i ryggen över sidan. Ja. Ja. Min broder här ska bara be för dig en kort bön. Lägg handen på bara och så befall smärtan att gå. Ja, befall all smärta i hans ring att det går just nu i Jesu namn. Amen. Sådär vet du. Och så bara böj dig fram lite grann så här och känner efter. Och rör dig. Rör lite grann. Och du känner av det. Ja? Aj, jo. Härligt, va? Ja. Ja, var det bra? Ja. Ja, det är helt bra. Ja, det. Ja, fantastiskt. Underbart. Vill du komma fram? Så, ska vi be för din rygg också? Ja. Ja, be för hans rygg. Ja, okej. Okay. Det är här nere också. Tackar dig för läkaren och lyssnar här. Amen. Och så bara rör dig, samma sätt. Känn efter lite grann. Det är bra, va? Tummen upp. Det är bra. Det är härligt, va? Ja, fantastiskt. Det är Jesus. Det är inte vi, det är Jesus som botar. Det känns bra, va? Hallå, vi träffar dig här på ett köpcenter i Norrköping. Och du har ont i foten. Ja. Så, nu ska vi bara be dem. Lägg handen på. Bara en kort, bara lägg på handen och så bara en kort. Befall smärtan och allting. Ja, all smärta i foten här. Så, och så bara rör den. Du känner inget nu? Inget. Nej, det är fantastiskt. Det här är Norrköping. Och du har ont någonstans, sa du? Ja, i ryggen. I ryggen? Ja. Då ber vi bara en kort bön här och så ser vi vad som händer. Ta dig fram lite grann och känn efter. Och så rör du lite grann. Och så känn. Så bara känn. Märker du skillnad? Ja, det känns ganska bra faktiskt. Ja.
Strange. Märkligt. Bara släpp, kommer det så mycket? Så bara rör fötterna och känner efter lite grann. Det hjälper på riktigt. Han är seriöst. Ja, du bara släppte. Ja. Ja. Är det helt bra? Ja, det är, jag känner ingenting. Ja. Nej, det är fantastiskt alltså. Underbart. Vi är kristna, vi tror på Jesus. Så det är inte vi som gör det här, utan det är, vi tror att Gud botar dig. Du, känns bra. Det känns bra. Ja, fantastiskt. Du var baksmälla och du mår inte bra. Du har ont i huvudet. Ja, vi ska bara veta det här då. Tack till läkaren. Det faller snabbt. Det faller gå nu på en steg 12. Jesu namn. Så bara känn efter. Hur känner du? Känns det bättre? Ja. Var det något som lättar? Lippa huvudvärk lite grann, du släppte lite grann. Ja, är det helt bra? Annars ber jag en gång till. Det är helt ut. Tack för att du släppte. Tusen tack. Tusen tack. Tack för att du släppte. Känner efter. Ja. Känns det bra? Ja, nu känns det mycket bättre. Sjukt alltså. Det är coolt. Vi ber att det ska bli helt bra i magen också. Allting. Tack för att du bara kom och ta bort den i magen också. Det är helt fri bara, cool bara. Tack för honom, det är en härlig kille också. Det är helt fri bara. Just nu bara. Så. Känns gott? Ja, fan. Ja. Det kommer som en känsla över kroppen så här bara. Ja. Jag ser på det, bara, woo! Fick du något att fundera på? Ja, fan. Ja. Fick du det? Ja. Ja. We're now in Norrköping for a kickstart with the Pentecostal Church and some other folks from brothers and sisters from Linköping. So, Samuel, how has it been for you? It's been a great day. We see a lot of people get healed. Their backs are healed and their knee, and so it was amazing. Yeah. Wonderful. Yeah. You want to continue doing this? Oh, yeah. Yeah. Oh, yeah. Sure. Yeah. Wonderful. For you, how's it been? Yeah, it's been amazing. Yeah. See God work through us. Yeah. It's been amazing. Yeah. You're twins. Yeah. Yeah. You can see that. Yeah. Yeah. You can speak Swedish. Ja, det var jättehäftigt. Jättekul, så det var jättekul. Ja, så det var så mycket folk. Jätteroligt. Wonderful. And you can talk. Yeah, I can. Yeah, actually it was amazing. It's always amazing to be out there and just seeing what the Lord is doing. I'm encouraging you guys to do the same. God is good. I don't know either. No, and I have a picture in my mouth. But yeah, good. But we saw a woman give her life to Christ. Yeah. He prayed for her and then she got very touched and has told him that Jesus is the only way to heaven and she got saved. So it's been an amazing trip and to be continued. Yeah.